Hej! I den här presentationen ska vi titta på Andra Världskriget ur det Sovjetiska perspektivet. Det här är ett lite ovanligt perspektiv eftersom ja, Sovjetunionen finns ju inte längre. Så Det finns ingen som riktigt förespråkar det här perspektivet längre. Men delar av det här kan fortfarande finnas kvar. Dels om man... Dels om man ser på andra världskriget ur ett vänsterperspektiv så kan bitar av det här komma med. Sen har vissa bitar av det sovjetiska perspektivet också tagits in i mainstream historia. Det är, så länge som kalla kriget mellan USA och Sovjetunionen pågick så var liksom det här perspektivet väldigt udda överhuvudtaget i väst. Men eftersom Sovjetunionen inte finns längre och det kalla kriget inte pågår längre så har vissa av de poänger som Sovjetunionens historiker gjorde blivit mer accepterade att faktiskt lyfta fram och säga att jo men okej de här sakerna får vi nog ändå ge Sovjetunionen. Även om man naturligtvis inte accepterar alla de värderingar som Sovjetunionen trycker på i det här perspektivet. Då, vi ska titta lite på hur, hur Sovjetunionen såg på kriget. Då tar vi utgångspunkten först. För Sovjetunionen så är utgångspunkten här att alla ogillade Sovjetunionen. Alltså när Sovjetunionen bildas så är ju alla jätterädda för Sovjetunionen om vi nu tänker på länders regeringar. För Sovjetunionen har då den kommunistiska ideologin som talar om en arbetarnas och böndernas revolution. Som åtminstone teoretiskt sett ska liksom spridas över hela världen. Så det här är ju någonting som alla andra är jätteskraja för. Sen är det en helt annan tema om Sovjetunionen verkligen ville göra det här eller inte. Det är, åtminstone under Stalin. Så, Stalin talade ju snarare om att han skulle skapa socialism i ett land. Och alltså bygga upp Sovjetunionen till ett, impi, ett klassiskt imperium. Och återta det gamla ryska imperiets position på något sätt. Men, men ändå så finns den här ideologiska aspekten som gör att andra är skraja. Tyskland, nazi-Tyskland, hade ju kommunismen och därmed Sovjetunionen som sin ideologiska huvudfiende. Så ja, alla de andra ideologierna har det gemensamt att Sovjetunionen är den farligaste fienden. Den sovjetiska ledningen kunde ju också peka på en erfarenhet här från det ryska inbördeskriget som bröt ut under ryska revolutionen. När bolsjevikerna, de ryska kommunisterna, kämpar för att säkra sin makt emot alla som vill störta dem. Då är det ju så att de Andra länderna, det vi lite grovt kan kalla för västmakterna Frankrike, Storbritannien och USA. De går in och stöder bolsjevikernas motståndare och försöker alltså störta den kommunistiska regimen. Det här misslyckas ju och Sovjetunionen utropas. Men för den sovjetiska ledningen så ligger ju det här kvar. att De försökte störta oss. De är ute efter oss. Och det är någonting som man kan tänka sig naturligtvis färgar den sovjetiska ledningens beteende även under Stalin. Stalin var ju med under revolutionen och inbördeskriget eh, även om han inte var i ledande position då. Tittar vi utifrån det här perspektivet på eh, den här eftergiftspolitiken, när västmakterna låter nazisterna komma undan med allt möjligt. Ja, hur kan vi förklara det? Ja, ur det sovjetiska perspektivet så är det uppenbart. Det handlar handlar om att västmakterna, de vill att nazisterna ska krossa kommunismen. Varför låter de Hitler härja runt i Europa en massa? Ja, de hoppas på att Hitler, precis som han säger Ska gå österut, invadera Sovjetunionen och krossa Sovjetunionen. Och det här är någonting som västmakterna skulle se på och vara ganska nöjda över. Liksom. Så tänker sig Stalin och kompani. Den enda som liksom ser igenom det här är förstås Stalin. som blir snarast någon slags hjälte i det här perspektivet. Man behöver ju då tona ner hans fruktansvärda behandling av, av den egna befolkningen för att han verkligen ska framstå som en hjälte. Och det var ju precis vad som gjordes eh, under Stalins egen tid. Eh, men ja, man kan ju naturligtvis tänka sig en mindre extrem variant av det här. här Stalin-behandling insåg det här och vidtog åtgärder samtidigt som han kunde vara väldigt hänsynslös mot den egna befolkningen. Det behöver ju inte vara en motsättning. Det knepiga blir ju när man försöker göra Stalin till någon slags hjälte. Men i alla fall utifrån detta då kan vi förklara den här pakten mellan Sovjetunionen och Tyskland. Det handlar om att ja, Stalin inser vad västmakterna är ute efter och därför så sluter han det här avtalet med Hitler för att vinna tid och hinna förbereda Sovjetunionen för när nazisterna kommer att attackera. Det här är svårt att se att det här egentligen håller. Men, men ja, det var i alla fall så som Sovjetunionen ville lyfta fram och försöka försvara den här non-aggressionspakten non med Hitler. Ja men det var ju faktiskt västmakterna som, som började genom att försöka eh, hetsa nazisterna på, på Sovjetunionen. Och då, då lyckas Stalin med sin eh, politiska insikt och diplomatiska skicklighet komma överens med nazisterna istället och därmed så kan Sovjetunionen vinna tid och därmed så småningom stoppa nazisterna när de väl anfaller. Det låter ju vackert i alla fall att tänka sig så men det här ger ju Stalin nästan så här gudalika insikter i andras politik och in i framtiden vad som skulle hända och så. så. Mm, ja... Man kanske inte ska fan, eh, tro på det här allt för hårt. Själva kriget när det väl bryter ut det är ju då när Tyskland invaderar Sovjetunionen. Och eh, det är ju då kriget kan sägas bli ett riktigt världskrig eh, under 1941. Och någonting som man kan lyfta fram här i det sovjetiska perspektivet det är att Tyskland vinner överallt utom i Sovjet. Det är där de får stryk. Man kan invända mot det här. Ja, fast de lyckas ju inte besegra Storbritannien. Nej, det är sant, säger, säger man i det sovjetiska perspektivet. Men vad spelar det för roll? Utan att Sovjetunionen kommer med i kriget här så skulle Hitler fortsätta dominera den europeiska kontinenten. Nå, när Sovjetunionen väl är med i kriget. Hur går det då? Jo, Tyskland besegras. Va? De besegras i Moskva 41, vid Stalingrad 42 och vid Kursk 1943. Och eh, därefter är liksom den tyska armén på reträtt. Det är det här vi ser i att den sovjetiska röda armén erövrar hela Östeuropa. Och, eh, också är den armé som erövrar Berlin 1945 därmed gör slut på Hitlers regim. Väldigt viktigt i det här sammanhanget är förstås att lyfta fram Sovjetunionens uppoffringar. I det här sammanhanget så kan man få in Stalins inre politik, hans industrialisering på 30-talet som ger Sovjetunionen den industriella kapacitet som, som det landet behöver för att kunna stå emot Tyskland. Vi vet ju att Ryssland förlorade första världskriget mot Tyskland men de vinner det andra världskriget. Vad är den stora, den avgörande skillnaden? Ja, det är att Sovjetunionen har industrialiserats i mycket högre grad 1941 än vad de eh, var 1914. Och vem är det som har översett den här industrialiseringen? Jo, det är ju Stalin. Eh, och det här kan ju... Här gäller det att vara lite försiktig då för ja, det här kan ju användas som någon slags ursäkt för alla de människor som dog som en följd av Stalins inre politik. De här siffrorna om hur många som egentligen dog som följd av Stalins väldigt hårdhänta industrialisering, hans utrensning av kommunistpartiet och militären och så vidare är om, omdiskuterat men åtminstone är det väl en 20 miljoner människor som dör i Sovjetunionen. Och ja... Det knepiga blir då om man säger att det var värt det för Sovjetunionen kunde därigenom stå emot Tyskland. Det är ju sant att Sovjetunionen därigenom kunde stå emot Tyskland men hade man inte kunnat tänka sig att de hade kunnat göra det på något annat sätt kanske? Utan att ha ihjäl 20 miljoner av sin egen befolkning? Ja... I alla fall, fortsatt för att visa just att det är Sovjetunionen som har huvudrollen här så kan man också lyfta fram att vem är det som tjatar på västmakten att invadera Frankrike och skapa en andra front? Jo, det är ju Stalin. Hela tiden i handen som säger ni måste invadera, ni måste invadera. Eh, och till slut så gör de det då. Eh, I det här perspektivet så handlar det om att de, ja, de blir skraja för att annars kommer, kommer Stalin och, tagit över hela Europa och därför så måste vi göra någonting. Men naturligtvis väntar de tills den sovjetiska armén har besegrat huvuddelen av de tyska styrkorna. Det är först då de liksom vågar invadera. Så de vill egentligen inte riskera sina egna styrkor utan låter Sovjetunionen ta alla smällar. Och sen så går de in för att ta del av liksom, ja, krigsbytet. Det finns några tunga saker som man kan lyfta fram ur det sovjetiska perspektivet för att betona att det faktiskt är Sovjetunionen som, som besegrar Tyskland. Och det är att ja, Tyskland använder alltid minst 80% av sin militär mot Sovjet. Alltså från 1941 när Tyskland invaderar Sovjetunionen så har de som minst 4 5 delar av sin armé på östfronten mot Sovjetunionen. Så Det är där det huvudsakliga kriget i Europa förs. Och det är där det avgörs. Sovjetunionen kan ju också lyfta fram sina förluster. Nämligen 20 miljoner människor i Kriget. Lägg märke till det. Ungefär 20 miljoner människor dör som är följd av Stalins politik. Och ungefär 20 miljoner människor dör i själva kriget mot Tyskland. Så den som vill eh, ifrågasätta det sovjetiska perspektivet kan ju påpeka att Stalin var en lika stor katastrof för eh, Sovjets befolkning som ja, den tyska invasionen. men ja, det är eh, perspektivet gillades förstås inte i Sovjetunionen. Men om det är någonting som är just äh, gått in numera i ja, mainstream historia så, så är det att just det här att kriget avgjordes faktiskt på östfronten. Äh, om man inte vill hålla på att glorifiera Sovjetunionen och staden då kan man säga att den här traditionella bilden av andra världskriget om liksom de äh, goda mot de onda nazisterna det stämmer inte riktigt. Andra världskriget handlar om två stycken totalitära stater, Nazi-Tyskland och Stalin-Sovjetunionen som för ett krig mot varandra och det är Sovjetunionen som vinner det. Vi återgår till det sovjetiska perspektivet och tänker på då, ja hur ska man förklara vad Sovjetunionen gör efter kriget och när de tar över hela Östeuropa? Så. Ja, ur det sovjetiska perspektivet handlar det här om att Sovjet behöver skydd. De har nu invaderats två gånger. I samband med ryska inbördeskriget invaderade västmakterna och försökte störta den sovjetiska regimen. Och nu då under andra världskriget så har Nazityskland invaderat och försökt störta den sovjetiska regimen. Så uppenbarligen behöver Sovjet skydd emot framtida sådana här invasioner. Och det är därför som den här järnridån upprättas då. Att östra Europa blir sådana här satellitstater till Sovjetunionen som ska vara som en buffert. Ett skydd emot tänkta framtida sådana här invasioner. För det här var så förödande så något, något motsvarande vill man ju inte vara med om igen. Så ja, ur det här perspektivet så blir det då väldigt logiskt och kanske till och med rimligt att Sovjetunionen tar över de här staterna. Frågan är naturligtvis inte vad de här staterna vill i sammanhanget. Det är ointressant. Och Sovjetunionen kan ju fortsätta att betona det här. Vilka var det som räddade världen under nazismen? Jo, det var ju Sovjetunionen. Det var de som besegrade Tyskland i det här kriget. Så ja, då måste ju, de, då måste ju Sovjetunionen vara bra eftersom, eftersom eh, Nazityskland var så ondskefulla. Det här är någonting också som påverkar faktiskt kommunismens ställning. Direkt efter kriget så kan vi se det att i många länder i Europa så får kommunistiska partier väldigt höga resultat i valen. Och det är förmodligen just en följd av att många håller med om det om ja, vi tittar det Sovjetunionen som besegrar Tyskland. Så Precis efter kriget står kommunismen ganska högt i kurs i Europa. Eh, inte så mycket så att kommunismen är sådär, hamnar i maktposition men i alla fall att den blir förhållandevis populär.